No? No, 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 no. Nu missade du. Åh, oh, vad fin. Lotta missade sina första gången. Ja. Jag jakar första gången. Sanddyne till och med. Nu syns det. Nu är den borta. Du ser på något, Lilja. Och en häst. Häst till vänster. Får till höger. Vem är det som vinner? Det vet inte än. Nu är ett sten här. Det är jättegott. Det är jättegott.
ut och åka tåg i Kina.